Viktor Ahlstrand. Här nu till Olsson som får Torbjörnsson tätt på sig. Ahlstrand kommer till avslut och dundrar ut 2-0. Sanderhem skjuter i mål. Ahlstrand baks mot Olsson. Och så Aspenbäck. Oj, han får dit den. Det var ju läckert. Ahlstrand borrar ner den här bollen. Och Hammarby då, det jagande laget för första gången. Pujol skjuter och då har han gjort sitt första mål för säsongen.